Det här är faktiskt ett av världens äldsta experiment. Kanske ett av de allra första experimenten som gjordes. Och det var ju Galilei som undersökte vad som hände när man släpper en kula i en lutande ränna. Och så tog han tid och mätte skillnaden när den hade rullat en meter, två meter, tre meter. Och det här är ett banbrytande experiment och det är väldigt lätt att göra i klassrummet också. Och det är otroligt intressant att prata om och diskutera. Hur gör man ett experiment? Vad är det man måste tänka på när man mäter de här grejerna? Och så. Och det jag kommer använda här som utrustning för det här enkla experimentet, det är ett material som heter rörisolering. Klimaflex heter det. Det köper man på en byggmarknad. Ligger i en meters bitar och så delar man dem och så får man en underbar ränna. Man kan göra en massa andra saker med den också. Men nu ska vi göra en rak kulbana. Och då har jag fäst det här på en bräda som jag lutat. Och det är väldigt bra om man har det här så att kulan hamnar mot trä så att det liksom tjongar till när den är framme. Sen utrustar man några elever. Några får hjälpa till att släppa kulan. Sen är det ju väldigt bra i och med många av eleverna har mobiltelefoner och i dem finns det tidtagarur. Så då kan man sätta några som tar tiden. Och det är bra om det är fler som tar tiden. Då kan man diskutera det som hände oss här alldeles nyss. Att man får väldigt konstiga mätvärden och så. Så kan man märka det att man efter ett tag så lär man sig att ta tid. Så där va. Så att det här med att det blir som ett modellexperiment. Att det räcker inte med att man bara tar tiden en gång, utan det är bra att upprepa och kanske räkna fram de medelvärde och så. Men jag tror det är dags att köra. Är du beredd? Nu är jag beredd. Nu är du beredd. Och då börjar vi naturligtvis med att släppa från en meter. Då säger jag klara, färdiga, kör! 1,30. 1,30. Vi provar en gång till, ska vi se. Klara, färdiga, kör! 1,35. 1,35. Då tar vi en gång till. Klara, färdiga, kör! 1,35. Ja, men då hamnar vi någonstans på 1,32. Ska vi säga det? Mm. Någonstans på 1,32. Och här har jag gjort med såna post-it-lappar, en frekvenstabell, sträckan, en meter, två meter, tre meter. Och det är ju det som vi ändrar här. I ett sånt här experiment, man gör ett naturvetenskapligt experiment på ett schysst sätt. Då har man en sån här oberoende variabel, det som man ändrar. Sen har man också något man kallar för en beroende variabel. Och det är alltså det vi mäter. Och i det här fallet är det tiden. Och vad var det vi fick för tid? 1,32. Ja, 1,32. Det måste ju vara 1 sekund och 32 hundradelar. Tror jag. Nu blir det ju spännande. För nu ska vi släppa kulan från 2 meter. Och hur lång tid kommer det kunna ta? Ja. Och det är väldigt bra om eleverna får fundera över det. För att om det tog 1,32 från en meter, hur lång tid kan det då ta om man släpper från 2 meter? Mm. Och det är faktiskt väldigt många som naturligtvis som tror att det kommer ta dubbelt så lång tid. Mm. Och det tror jag också. Mm. Ska vi se. Spännande. Klara, färdiga, kör! 1,75. Vi måste prova en gång till. Mm. Det var ju väldigt... Det var snabbt den rullade, va? Mm. Klara, färdiga, kör! 1,71. Nej, men det är ju inte sant! Va? Hur går det här till? 1,32 och så blev det 1,73 då. Mm. Det har ju bara ökat med 40 hundradelar. Mm. Vad beror det på? Ja, men det måste ju vara så att kulan går snabbare och snabbare. Alltså kulan accelererar ju längre den rullar. Törs vi släppa den från 3 meter? Ja. Det här måste ju bli nytt världsrekord. Är du beredd? Får man gissa? 1,80 kanske? Ja, jag törs inte gissa. Det är så spännande. Klara, färdiga, kör! 2,00. Men den hade en bra mellantid. Ja, jättebra mellantid.
Klara, färdiga, kör! Ja, 2.10 var det nu faktiskt. Ja, men det här måste vi kolla. 2.10. Klara, färdiga, kör! Ja, 2.00. 2.00. Då drar vi väl till med någonstans 2.05 eller något sådär. Okej. Och då ser vi det att här blev det... Kan man börja titta på tidsskillnader. Här har vi en tidsskillnad mellan de mätvärdena på 40 hundradelar och här är det en mindre tidsskillnad. Mm. Och det här är ett väldigt intressant experiment. För att sen kan man prova och fråga, vad händer om vi lutar banan ännu mer? Och vad skulle hända om vi gjorde den ännu längre? Och det är ju naturligtvis så att då börjar det hända saker här att när kulan rullar här, det blir friktion också och det blir luftmotstånd. Och det här brukar eleverna tycka är jätteintressant att diskutera. Vad skulle hända om man gjorde det på månen? Mm. I rymden? Mm. Ja. Lycka till. Nu ska vi se vad som händer om jag försöker flytta över de här värdena till ett diagram. Då är det så att det var någonting vi mätte här och det var tiden. Det kommer hamna på den här berömda y-axeln. Det var ju också någonting som vi ändrade på. Det var sträckan. Det hamnar här på x-axeln. De tre sträckorna vi hade, det var en meter, 2 meter och så hade vi 3 meter. Mm. Innan vi skriver in de här värdena så bör vi ju välja en skala. Och jag tycker i det här fallet att om det högsta värdet är 2.05 så kan väl det här få vara 2.00. Och då skulle det här vara 1.00 och det där blir väl 1.50. Vad var det vi hade för värde? 30, 70? Ja, men det här tror jag kommer bli bra. Då ska vi se. För en meter hamnade vi på värdet 1,32 och då blir det där uppe någonstans, tycker jag det såg ut som. Okej. Okay. Tjom. Där hamnade den. För 2 meter så hamnar vi på 1,73 någonstans där. Whoops. Lite på sniskan, men tjusigt ändå. Och för 3 meter hamnar vi ända uppe på 2.05. Whoops! Och med lite fantasi så kan man ju se att om den här kurvan, så man skulle rita en rak kurva av det här, att den, om vi band ihop det här som punkter, så skulle man se att det inte blev en rät linje utan att den kommer att plana ut. Eftersom det är en acceleration det handlar om.